So we're here in field testing the Kaili broke bokeh waders, the one that I just received. The idea was for me to actually test the waders, but my friend he had his wader was broken, so he will do the tests for me, and we've been here almost a week fishing in this lovely river. We're up in Norway, and today it's pretty good weather. Can't really complain. Lovely scenery, mountains, and yeah, Clearwater River. And there it is. Var det en som hoppar? Jag ser att inte trilla här, för den är inte vattentät. Ja, det var det. Så Niklas, du har ju testat dem där nästan en vecka nu. De där vadarna från Kylebooker. Vad tycker du överlag? Ja, materialmässigt och storleksmässigt passar. Storleksmässigt, prova storlek klar. Ja. Sitter alldeles utmärkt. Ja, den sitter jättebra tycker jag. Så var det ju en hel del fickor och grejer där. Och... ja, det är riktigt bra med vattentät mobilficka och bankomat. Ja. Funkar faktiskt riktigt bra. Hur har de varit kondensmässigt mot andra badare eller någonting? Är det typ samma eller är det sämre? Ja, nej, det tycker jag. Det är mycket kondens i dem, men fast nu är det 12 grader i vattnet, 20 grader i luften. Ja. Det är fantastiskt. Alltså vi kommer fiska klart här under veckan, och sen så när vi avslutar så tar vi ett litet reportage till och liksom samlar våra tankar om vadarna från Kylebooker. Ja, men kul. Skitfiske då. Ja, tack. Niklas fishing the last day with the Kylebooker waders. He enjoyed them a lot. So, yeah. They're doing the job very well.